Hallå? Hej. Jag är så jävla förbannad. Varför då? Jag såg en TikToker fan på bryta ihop. Och jag skämtar inte. Alltså jag tror jag aldrig har varit så här arg på en sån här jävla grej. Skicka den. Okej, okay, kolla på den där ett tag. Och så märk du, okej, okay, han är ju lite trygg. Mm. Men han svarar ju rätt. Sen är han ju störd att han inte fattar felet. Hon som kom på skämtet är ju för fan inte... Alltså är hon hjärnfysiker, då tar jag fan livet av mig. Lyssna på det här. Tim, har man strumpor på sig om man inte har några fötter? Vad sa du? Varför har du kalsonger på dig då? Fuck you. Okej, så här, lyssna nu. Ja. Så här, om jag inte har några fötter, då har jag ju inte strumpor på mig. Nej, men... Hon sa, varför har du kalsonger då? Ja, hon menar att han inte har någon... hon menar att han inte har någon penis. Men han hade ju ändå haft kalsonger på sig. Säg! Pass, fy fan, jag är så jävla upprörd. Det är fan inte ens skoj. Lyssna på honom en gång till. Alltså, jag orkar inte. Adam var det någon typ av smart, alltså lite IQ, då snackar vi typ över 12. Då hade han ju sagt ja för att jag har en balle. Vad fan tror du, jävla mongo? Det är där kanske nästa Stefan Löfven. Nej, jag tar fan, jag hänger. Alltså, jag blir fan förvånad, alltså det här är värsta jag har sett. Jag står, Ja, nu släpper vi det där. Det går inte! Det där var 45 minuter sedan jag fortfarande förbannad. Och sen, den riktiga jävla frågan som alla ska ställa sig själv. Är hon dummare som kom på skämtet eller är det han som är dum som inte fattar någonting? För han fattar ju varken skämtet eller alltså att han hade fel. Nej. Så skjut jag bett till Olofsson på mig, ni jävla så pass ner på staketet. Ja, det ska jag fråga Anton den här tiden. Nu kommer han ju. Tala om. Alltså, sen har inte snygga frågor. Tjenare grabbar! Och nu är det fucking here! Det är kebabsalladshuvudet och nu kör vi! Jävla mongo. Nej! Jag är kebabsalladshuvud. Idiot. Okej, är du med? Nu ska jag säga en sak till dig. Ja. Ja! Okej. Okay. Ja. Har man sockar på sig om man inte har några fötter? Nej. Varför har du kallingar på dig då? För jag vill täcka mina bollar. Precis! Kallar. Precis! Anton. Man hör att vi är släck, du och jag. Det är du och jag, grabbar! Men du ska bli... Fuck! De sitter i trappen, de ligger typ 4 i trappen. Ja, det är en av dem. Aj! Nej! Per kommer på mig! Men det var en i räven på mig också. Så, jag hatar det där när de sitter i huset. Vill du se när det är? Det där är värre än att tappa oskulden och jag gjorde det inte ens med en människa. Va? Va? Vadå va? Hörde du inte vad jag sa eller? Tappar du oskulden fast inte med en människa? Vad fan gjorde du inte? Vänta, hur gjorde du då? Men tyst! Hur tappade du oskulden då? Det är nog hemligstämplat. Barntittare får inte... Det är 18-årsgräns. Jag är inte ens 18. Nu vill alla höra här. Det är 18-årsgräns. Nu vill alla höra. Vill alla höra? Jep. Oj då. Det var ju så det var en toalettrulle. Det var så här, jag skulle gå till Sailor då. Och så skulle, ja men det var får där. Får. Ja men och så började han pilla lite och så vart det
vidare. Plötsligt då. Ja, men han klädde av sig. Han klädde av sig lite och så vart man lite, han var ju så mjuk under. Så då vart det. Då vart det där. På skogen på mossan. Alltså i lingonriset egentligen. Berättar vi lingon på varann lite grann. Vad hette fåret? Vad var namnet? Vad hette fåret? Men man, om det är sådär ett quick fuck som jag brukar säga, då tar man aldrig namnet. Var inte fåret Per? Det är därför du säger nej, Per hela tiden. Nej, det var inte Per. Det var nog... Jag vet bara att det var en kille i alla fall. Okej. Okay. Kallas det inte quick får då? Det var bra. Nu ska jag dra. Vilja, då har man... Och så när Fall Guys får crossplay, då jävlar, då ska vi köra det. Alltså jag suger på det. Jag är fan sämst på det. Tror du... Jag är så jävla dålig på det. Tror du Jeppe kommer vara bra? Du suger på fan, jag kommer få fucking... Jesper kommer få... Han kommer få ännu mer damputbrott än man får nu. Precis. Alltså jag tycker fan synd om det. Fan, jag hoppas han lägger en hashish. Nej, för det är alltid någonting bullshit. Du är fan, du står fan, det är tre personer kvar. Det är du, och så är det fucking... Och så är det Julius i 4B som alla hatar. Och så sen, då kom Julius som alla hatar, för alla hatar han liksom. För det är Julius, vem fan vill vara kompis med någon som heter Julius? Det vill jag, och så kom han. Och så bara, jag ska ta in och kasta iväg, ni jävla idiot. Anton, kan du hålla käften? Okej, okay, jag ska hålla på min... Jag vill börja om. Dela med dig! Eller snåla! Vanlig fråga! Klåda. Om du har en balle vill du dela den med mig. Nej, för det är väldigt fucking gay. Ska vi dela diagonalt då eller horisontellt? Nej, ni, det blir ju som att pissa i kors, det blir samma sak. Nej, vi gör en jävla blå knut med dem. Nej, ni kumma i kors, fy fan. Det är fan. Det är det manligaste som finns. Kumma i kors. Ja. Vet du, det är bara kidsen som kissar i kors, va? Man så kummar man i kors. Antagligen. Svamp av. Jag har slut popcorn. Vill du ha lite? Mm. Här. Oj, det var lite hård den där, va? De var lite brända. Brände du dem idag? Jävlar! Ja. Smakar bönt också. Du får skärpa det. Ja, förlåt. Jag dödar dig. Ja, nu måste vi ska gå och handla, va? Anton. Ja! Ja, men vad vill du ha, Jeppe? Köttbullar! Mamma vill ha mjölk. Ikea-köttbullar vill jag ha. Nej, Ikea-köttbullar köper vi nu annars. Vi ska ha köttbullar! Ska jag ringa mamma och fråga eller? Ja. Jag köpte kyckling. Nej. Hallå, mamma. Hej. De bråkar här nu. De vill ha köttbullar och kyckling, men vi kan ju bara ha en, va? Okej. Men vad ska vi köpa då? Okej, det blir bra. Hej då. Puss. Hej. Fuck. Ja. Någon vill också ha köttbullar och kyckling. Jag sniperar fan huvudet av. Där. Död. Nice. Okej. Mamma. Håll käften i en spräck handbenen mot en glasbit. Och skulle vi alltid se ut som jävla kulpan. Ja, men är det dags att säga då, grabbar? Ja, men kan jag inte göra en trio den här gången? För jag var inte med förra. Okej då. Lugna. Ja, vänta. Okej. Ja. Jag börjar då, igen. Ja, kör. Nu är det dags för oss att säga hejdå.
Ett självmord vill jag gärna begå. Det var kul att spela med er. Kan man hänga upp och ner? Aj då, där gick Jeppe bort. Hans liv var ganska kort. Men nu är videon äntligen slut. Nu är det faktiskt dags för min och Antons sexdebut.